Vi heter Rydell och Quick och vi är ett av Sveriges absolut mest turnerande liveband. Det som är lite unikt med oss, det är ju dels Malins saxofon och att vi alltid har dubbla trumset på scenen. Tillsammans med en produktion på mellan 18 och 20 ton som vi bygger upp och ner varje dag. Vi har spelat 56 000 låtar live, rest 155 000 mil på turné, gjort närmare 5 000 konserter, slitit ut 15 stycken turnéfordon. För oss är det ju självklart att turnéfordon ska stå i paritet med scenen. Man ska få samma känsla när långtradaren rullar in som man får när showen går igång. När vi pimpade vår lastbil så ville vi att den skulle ha lika många lampor som vi har på scenen. Och det har den. Känslan när man går upp på scenen och introt går och frontdroppen försvinner och det står 15 000 personer framför scenen, den är obeskrivlig. För oss som ligger ute på vägarna 250 dagar om året har den här bilen gjort en jätteskillnad. Dubbelkopplingen är helt fantastisk, växellådan går som en dröm. Man tycker att den ser ganska likt ut vår förra dragbil, men det är en stor skillnad. Här har tekniken och utvecklingen verkligen gått framåt så att det verkligen märks bakom ratten. För oss är ju lastbilen viktigt att det ska fungera. Vi ska ta oss till varje spelning, alltid. Vi har åkt Volvo sedan 1995 och det gör vi för att vi har fantastisk service på verkstäderna och det är en av de absolut mest pålitliga turnéfordon som vi har haft. Därför har vi aldrig vågat byta. Kan inte lita på att vi kommer fram när en Volvo, vi rockar alltid.